Presskonferens efter Vita Hästen, Kallinge-Ronneby IF, tränarna Pelle Hornberg och Per Ljusteräng. Ljusteräng, din syn på matchen? Ja, alltså vi är inte riktigt där vi ska vara idag. Alltså, idag tyvärr så gör vi nog kanske vår sämsta insats när man summerar på nästan hela säsongen. Så och det känns inte heller som det berodde direkt på att Vita Hästen var så jättebra, men vi gav dem ju alla möjligheter. Ska vi vinna här, då vet vi att vi måste ha ett bra målvaktsspel, vi måste ha ett solitt backspel och vi måste liksom nypa våra chanser. Och idag tyckte jag vi inte hade någonting. Vi hängde med bra, men då sumpar vi in det efter i två perioder. Så efter första så är vi med bra, alltså, men det är ändå det, målen också, när vi inte är riktigt där, får ju extra effekt på oss också, att vi orkar ju inte hämta oss. Och när vi väl får 2-2, då drattar vi till det igen och släpper 3-2 direkt. Och så 3-4 är första målet och vi släpper in på säsongen i boxplay. Så att det var mycket som... Det här var ingen mått på vår kapacitet. Alltså det var... Jag vet inte om det var slut på energi. Alltså, men vi kände ju redan förra matchen mot Piteå att det började liksom... Ja, vi var inte där vi ville vara. Och idag mötte vi ett bättre motstånd och då räckte vi inte till. Alltså. Så att Vita Hästen gör det bra. Och jag tycker vi pratar om att lägga puckar på mål, men vi kommer ju inte på mål. Vi lägger dem inte på mål. Vi spelar ner i hörnen och det var riktigt dåligt från vår sida. Och det här, som jag säger, det var ingen mått på vad vi kan. För jag menar, vi hade knappt 2-3 passningar i rad som satt på blad. Utan, jag menar, det var, vi kom med 2-1 i ett jätteläge andra perioden och vi tappade pucken. Det var inte bra. Och som jag sa, dåligt försvarsspel, dåligt målvaktsspel, klent anfallsspel och i dem finns ju våra ledande spelare som vi måste ha på en högre nivå i en sån här match. Och tyvärr så var vi inte där idag. All heder åt Hästen som tog chansen och utnyttjade läget. Tack. Pelle, din syn? Ja, först och främst är man ju nöjd med att få 3 poäng på hemmaplan inför ett fullsatt Himmelstalund. Det är ju en underbar känsla att vara med om det här. Matchen är sådant, kan jag tycka att... Vi är ju tacksamma att vi får in de här målen. Jag tycker ändå att det fanns ett bett idag. Samtidigt så tycker jag ändå att vi slarvar. Jag är inte riktigt 100% nöjd med insatsen. Tycker att vi, även om vi då tar ledningen, men de kommer i kapp och det är lite grann, så får vi ändå utdelning. Och det är ju, vi är tacksamma att det lönar sig att skjuta. Maxim fick väl in ett höstlöv från blålinjen där som trillade in. Och det är ju så, man måste lägga puckarna på mål. Vi fick in dem och då puckarna några går in och det är ju bra. Så jag tycker att vi liksom, vi har en större ledning efter ett tag, så då börjar vi tumma på det. Då börjar vi springa iväg och ska göra ännu mer mål när vi leder liksom. Där känner jag, där var vi inte riktigt nöjda och det tror jag gabbarna var inte heller nöjda med det. Men på något sätt så i allt det så vill väldigt många spelare, de vill väldigt mycket och de dras med publiken och det är klart man vill gärna på något sätt bidra med mål då. Så att, jag menar, det är väl bra att man har energi, men vi måste vara lite smartare i stund. Och sen tycker jag ändå att vi på något sätt ska backa bandet lite grann och styra upp på tredje perioden. Tycker jag ju 60 mål är viktigt för oss att få. Och sen tycker jag vi bevakar. Och det är som Per säger, att jag kan tycka att de var lite uddlösa då. Om det var de som uddlösa, vi på något sätt fick dem ut på kanter, det vet jag inte, men de har sett hetare ut förut. Men det är så här, det är mycket, det är kvalserier och det är mycket som står på spel och ja, det är inte alltid skönhockey, men 6-3 tycker jag att vi var det bättre laget idag och det är jättetacksam för att vi står på 19 poäng från 2 sista matcherna. Det är inte mycket mer att säga, men ja, jag har så mycket andra tankar så att det är svårt att summera allt. Har du hunnit räkna något ställe på fortsättningen? Nästa fråga. Ja, men det har du väl, eller hur? Det är som jag säger, John, jag har sagt det till alla journalister att vi håller på med idrott. Idrott går ut på att stå etta på pallen. Alla vet vad vi spelar för. Det visste vi redan när vi började säsongen 1 maj förra året. Vi ska genom en grundserie, förhoppningsvis en alletta, förhoppningsvis en playoff och en kvalserie. Det gäller att vara topp 2. Vi har en tabell, vi jobbar efter poäng i idrottsvärlden. Det är klart jag vet vad tabellen säger, men
Det är två matcher kvar. Det är klart att vi vet ju exakt hur många poäng varje dag bakom oss kan ta. Det är klart jag vet det. Men fortfarande så måste jag bara kunna fokusera på vår uppgift. Vi möter Troja borta. Det är första omgången på torsdag. Det är ju där vi först ska göra en bra insats. Annat finns inte just nu. Ännu skaffar det bra med målskillnads. Övertaget ja. Ens på de andra. Vi fick tre idag, sen tappade både Troja och Björklöven tappade inna puckar där. Så att det gjorde ju att det är ganska... Jag tror vi har plus 13 och Troja minus 1. Ja. Björklöven har plus 2. Ja. Har jag räknat rätt? Ja, det är jag med. Nej, men så att det är klart att det är bra. Men det är som sagt idrott. Det ska spelas hela vägen ut. Vi har sagt att vi spelar till den 5 april och det... Det står vi fast vid. Det kan låta jättetråkigt, men så är det. Är det får ganska bra stöd förstås till nästa match? Ett antal hundra som... Ja, det är väl 300-400 personer som tar sig lite till... Ja, men det är ju underbart. Det är ju... Det känns som att... I och med detta så kan jag tycka att det är väl ett kvitto på att vi har gjort någonting bra som har gjort att hockeyintresset har... Börja koka igen i Norrköping. Och det är ju jättestarkt av sponsorer och folk som går in och täcker upp kostnader och vill betala för att åka och titta på oss på bortaplan. Det är grymt. Jag tycker tredje och fjärde femman kliver fram väldigt bra idag i Vita Hästen. Håller du med på det? Ja. Vi hade gjort en liten förändring där Ottosson, Torstensson och Ville. De har spelat tidigare ihop. De som väldigt glada och lyckliga på träning igår att de skulle få spela ihop. Och tycker att de har bra energi. Ville har bra energi. Har inte fått så mycket utdelning kvar sig, men det finns där. Han har ju vilat en del under matchen så jag vet att det finns kvar. Torsten Otto och har bra energi just nu också. Så jag tycker att då måste man spela om man orkar åka. För det är det handlar om, just att orka. Sen har ju de spelat, som jag sa tidigare, vi valde under hösten att spela runt med rätt mycket folk och olika formationer. Att sätta upp dem nu, det känns inte som något konstigt. Det är jättebra. De känner varandra och vet vad de har varandra och de snackar. Så att, det tycker jag det var väl en och annan som gnällde över det, att man böt lite i höstas. Men det har vi igen nu, så att, det är väl ett svar på att åtminstone gjorde någonting rätt med de bytena under hösten då. Så att, sen tycker jag liksom Gurra var det het idag. Han var lite svacka kanske någon match, men idag var han ju het när han väl spelade. Gjorde målet där väldigt häftigt mål tycker jag. Ta sin egen retur från plexit då. Men det visar han gick stenhårt på mål och det tycker jag det var skönt att se. Så att Selin var inne i några byten och ja, men det måste ju spela på mycket folk nu. Vi har ju två matcher kvar här, så att då är det bra. Det måste vara skönt att ha spelare som Nylander och Gardell på en fjärde femma och spara på och kunna kasta in i så här heta lägen. Ja, Peter och Gurra har ju varit i tredje, men det är ju liksom, det blir en viss form av konkurrens på de här platserna och det visar vi nu och det gäller att vill man vara med då måste man ju ta för sig, men absolut så är det en trygghet att ha en bred trupp i det här läget. Ja. Inga mer frågor? Då tackar vi tränaren för att de kom hit. Tack.